De är väck. Staterna bort i Samadhi Cup. Mycket snabb ut utifrån nummer 10, Over the Ocean. Har med sig inifrån nummer 4, Ragazzo, favoriten. Och också nummer 1, Proud Possibility. Nummer 1, Proud Possibility tillsammans med 10, Over the Ocean. Två norsktränade hästar i täten före 4, Ragazzo, 3, Alcovas. Sist i fältet, nummer 5, Energia Last. Ja, det är nummer 10, Over the Ocean, som har tagit över nu in i upploppssvängen. Ett par längder före nummer 1, Proud Possibility, och 4, Ragazzo. På väg in mot upploppet med 10, Over the Ocean, så attackerar nummer 1, Proud Possibility, och nummer 4, Ragazzo. Här kommer också nummer 6, Let's Go for it. Det är 10, Over the Ocean, så kommer 4, så kommer 6, Let's Go for it. 6, Let's Go for it, den sista frågan, 10, Over the Ocean, 6, Let's Go for it, 6, Let's Go for it, vinner, hemma seger.